Och då vill jag hälsa Thomas Hagéus välkommen. Du är timmerman och 3D-expert. Ja, ja. Och du ska då ge en liten introduktion till hur det här kan fungera och berätta lite med olika exempel. Så att jag lämnar med varm hand över till dig. Tackar så mycket. Ja, ja som sagt 3D-dokumentation. Jag ska börja med en kort presentation av mig själv så ni vet vem jag är. Sen en kort introduktion till 3D så att ni inte är helt borta när jag börjar prata om nästa steg. Hej, hej. Ja, jag hej. Nu ska vi se, nu får någon annan röst som kom in här. Så. Sen en kort introduktion till scanning. Och sen tänker jag lägga fokus på resultat och tillämpningar. För det är ju så här, en sån här dokumentation kan ju användas för det som det här nätverket handlar om, immersiva medier. Ja, då kör vi igång. Och sen just det, lite länkar också. Där. Som sagt, jag har jobbat då sedan 2003 som timmerman med att restaurera byggnadsminnen. Och i det här arbetet så har jag dokumenterat mycket, och det är en viktig del, för mycket döljs ju sen när man väl är färdig. Och då är det viktigt att det blir dokumenterat. Så det är restaurering, nyproduktion, rekonstruktion och dokumentation då, som förde mig in det här. Jag upptäckte nämligen att byggnader är tredimensionella. Och då är det ganska bra att dokumentera dem tredimensionellt också. Så det ledde till att jag då gick en 3D-utbildning och har då lärt mig CAD och 3D-skrivare och modellering och skulptur och visualisering, fotogrammetri, laserskanning och strukturerad ljusskanning bland annat. Så, en kort intro till 3D-tekniken då. Och då börjar jag med 2D, för det känner de flesta till mycket bättre. Så exemplet, min logga här nu då, den är en bitmap eller raster, den är alltså uppbyggd av pixlar. Så när du förstorar upp den blir den väldigt tråkig att titta på. Alternativet är att jobba med vektorgrafik som är linjer, geometriska former. Och där är en cirkel oavsett hur djupt du zoomar in. Och de här lämpar sig för olika tillämpningar. Så vektor är bra när du har enkla former, få färger. Medan om du ska ha ett fotografi digitalt så är raster bättre. Inom 3D-tekniken så är det 4 huvudsakliga typer. Det är solider, punktmoln, mescher och volumetriska modeller. Och solider då är ganska motsvarande den här vektorgrafiken. Det är enkla former, enkla samband, en diameter, en höjd och så vidare. Används då inom CAD framförallt. Och ja, även BIM som jag kommer in på senare, men det är CAD egentligen också. Sen har vi punktmål. Och det är resultatet av många skanningstekniker. Man skickar ut en laserpuls som träffar någonting, studsar tillbaka. Man mäter hur långt det var och så blir det en punkt där. Och så ger man den ett färgvärde. En plats i rymden och ett färgvärde. Och tillsammans bildar de ett moln av punkter som beskriver föremålet. Så främst inom skanning. Sen har vi mescher, och det är om du tar lite de här punkterna och döper om dem först. För det är viktigt att inte ha samma terminologi överallt. Det vore för lätt. Binder ihop dem med linjer som sen bildar ytor. Som kan vara tresidiga eller fyrsidiga och helst inte fler än så. Så får man en form med mycket färre punkter som beskriver samma form. Men som ni ser, precis som med en bitmap bild så är den här en viss upplösning. Man kan ju välja att göra en högre eller lägre upplöst också. Så där finns begränsningen då jämfört med soliderna. Används inom modellering och även skanning. Det är ofta ett slutresultat i skanning. Beroende på lite. Volumetriskt kommer ni troligen inte stöta på så mycket. Men det är om du skickar röntga saker eller kör med markradar, vilket kan vara aktuellt till exempel. Då har även de andra skanningsteknikerna fångar ju utsidan av föremålet. Men här fångas ju även insidan så att du får ett solitt föremål. Används även inom effekter och sådär.
Och här kallas det som du kallar en pixel på en 2D-bild heter här en voxel, en volumetrisk pixel kan man säga. Så, en sån här mesh, för att den ska se lite roligare ut än en grå klump, så kan man sprätta upp den och vika ut. Och då får man, kan man lägga den här på en bild, så man kan liksom clean sitt föremål i en bildfil och därmed få en bra avbildning av verkligheten. Så, det var 3D-tekniken kort. Nu kan ni det. Busenkelt, eller hur? Nu tar jag lite kort om skanningstekniken bara. Och då är det fotogrammetri, laserskanner och strukturerat ljus. Fotogrammetri går ut på att man tar en väldig massa helt vanliga 2D-bilder med överlapp så att man kan triangulera in samma punkter och därmed räkna ut den tredimensionella formen. Och det ger då en mesh ofta som slutresultat med en väldigt bra textur eftersom man använder en riktig kamera och faktiskt fångar det med. Men kameran kan sitta på ett stativ, på en drönare, på en robotarm eller du kan hålla den i handen. Laserskanner. Det finns massa olika typer, men den vanligaste för sån här skanning är en stationär som ställer på ett stativ som snurrar runt och skickar ut den här laserpulsen och mäter uppåt ett par miljoner punkter i sekunden. Det är en väldigt bra geometri, de är väldigt exakta, noggranna. Men de har ingen proffskamera i sig, så texturerna blir sämre ifall du skulle texturera en mesh sen. Den kan även vara mobil och liksom bäras omkring och skannas. Då blir det lite sämre precision, men du kommer å andra sidan åt i mer skrymslen och sådär. Det blir inte lika mycket skuggade områden. Sen finns det andra typer av laser som fungerar med att du projicerar en linje och mäter av med en kamera. Men det är mer för små föremål. Och detsamma med strukturerat ljus. Där projicerar du med en projektor ett linjemönster som du läser av med en kamera i vinkel för att läsa av konturer. Också för mindre föremål ofta. Men det kan vara viktigt i små detaljer. Och sen finns det alltid begränsningar med all teknik. Om du har en vanlig ARA-skanner, en laserskanner som står och snurrar, så är den jätteexakt och det blir jättenoggrant och fint. Men den kanske inte fångar alla små detaljer. Som vi ser här i Big Showdown mellan en profilkam och en laserskanner, så vinner faktiskt profilkammen. För att lasern har inte hittat in i alla små hörn och den har reflekterats och sådär. Så här skulle man antingen då behöva komplettera med en manuell uppmätningsmetod eller en kanske mer finupplöst handskanning på de här fina detaljerna till exempel. Och det är ju då för att liksom få en ordentlig dokumentationskvalitet på det. Sen är det så här, om man bara beställer en laserskanning liksom, av en mätfirma som kommer dit och skannar, då har de en helt annan idé om vilken nivå det ska vara på. Ofta skannar de bara från brösthöjd, ögonhöjd ungefär. Det innebär att ovansidan på kapitälen här till exempel, de kommer inte vara med. Så man måste vara noggrann och definiera vad man är ute efter. För att inte få en liksom skanning som är till för något annat ändamål. De flesta skanningar som görs för förvaltningssyften mer. Man ska göra en enkel modell där man kan liksom lägga in data i. När är det dags att byta fönster eller vårda fönster ska jag säga. Inte byta, det ska man inte göra. Och så vidare. Och då behöver du liksom inte alls den här precisionen som du har i en dokumentationsskanning. Så. Nästa steg då är att använda det här. När man har gjort sitt mesh så kan man texturera den. Och naturligtvis få ut till alla möjliga roliga upplevelser och så vidare. Då är det en vidare bearbetning. I det här EU-direktivet handlar det bara om att dokumentera
punkt slut. Sen kan man låsa in den datorn i en hårddisk på en, i en kassavalv. Liksom. Vilket är lite tråkigt och lite slöseri med potential. Just det, jag ska också visa. I den här skanningen så kan man ha en ganska hög upplösning då. Så en hel vind här, så kan vi zooma in, om ni ser in genom fönstret där står en takmålning lutad mot väggen. Och skulle man zooma in på den så kommer man ganska nära. Det här är en kerub som är kanske 40 cm lång. Om man jämför då en texturerad mesh också, som här, med ett punktmoln i samma filstorlek, så ser ni att det är ganska stor skillnad i liksom vilken information man får. Så jag rekommenderar jag alltid att liksom komplementera med fotogrammetri. Det går att kombinera laserskanning och fotogrammetri och få det bästa från båda. Men en ren laserskanning blir ofta inte tillräckligt. Och det handlar ju om, här handlar det då om texturens upplösning. Den här tavlan kan ju i princip vara en plan bara och ingen geometri alls, och ändå ha en väldigt hög upplösning i texturen. Men om man ska se geometrins upplösning då. Så det som jag är hantverkare är intresserad av mycket är ju att se de här små huggspåren, och jag ser en rad spikhål här. Det här är en bjälke från 1100-talet. Och där kommer liksom massor av information fram som är väldigt viktig. Om du har en uppmätning som visar så här stor är takstolen, det är så höga bjälkar och de är så här långa, så ger det inte jättemycket i en rekonstruktionsprocess, ifall man nu skulle behöva återskapa det. Utan det är de här små ritsarna och små blyertsträck och grejer som blyerts inte så mycket på 1100-talet, som ger info. Vi har, som sagt, vad man ska göra med 3D-modellen. Man kan ju sticka upp den rum för rum, så man kan titta på olika delar. Man kan göra tvärsnitt, plocka ut info och så vidare. Och ska vi se, vi ska inte titta klart hela den här. Men många brukar också vara lite förtjusta i att få ut 2D-material, fast man har gjort en jättefin 3D-modell. Och det är ju så att det är lite svårt tillgängligt ibland med 3D-modeller. Och då kan man rendera ut 2D-bilder, till exempel ortofoton av fasader som då är utan perspektivförvrängning. Plansnitt, längssnitt, tvärsnitt, enstaka takstolar som fungerar som ett ritningsunderlag helt enkelt. Och väldigt mycket av de ritningar som finns är inte så bra gjorda. Den här vinden till exempel som vi skannar, när man lägger över relationshandlingarna nuvarande, så den här tre hörn stämmer bra, men det fjärde hörnet är en meter fel. Så murstockar går på helt fel håll, de är egentligen hälften så breda i verkligheten som på ritningen. Så här är ju någon gått med ett måttband och tagit mått och så fram till en vägg och så gått runt till andra sidan väggen och fortsatt mäta. Och även om det här är en liksom digital ritning som jag har fått i en pdf, så är den baserad på en manuell uppmätning som är gjord någon gång 90-talet, tror jag, men det vet vi inte riktigt, för det är lite osäkert här. Så ofta finns det ju mycket fel i de här. Så det här kan också vara en poäng för att skanna saker. De här ritningarna älskar ju alla. Det är liksom vackra färglagda ritningar. Men om du skulle lämna in en sån nu till en arkitekt eller något arkiv, så blir de jättearga. Utan då vill man ha tråkigt, svartvitt, enkelt. Vilket också blir väldigt platt. Det kan vara svårt här att se om nischerna är liksom för sänkta eller inte. Eller hur det liksom egentligen ser ut. Det är väldigt mycket information som försvinner. Och nu har vi då chans att göra med djup igen och massa information. Sen kan man lägga över linje förstärkningar och markeringar för att poängtera vissa ställen och till och med växla mellan lager så man kan se med eller utan bildinformationen bakom. Och man kan också naturligtvis skissa upp tillbyggnader och påbyggnader och sådär.
Sen finns det mer vetenskapliga tillämpningar. Man kan beräkna volymer, ytor, antingen för panelen, då är det 4,4 kvadrat, eller om man ska gå runt varenda locklist för att måla den, då är det 6,7 kvadrat. Man kan använda riktigt avancerade tillägg. Det här finns gratis mjukvara, open source, att ladda ner. Om du har skannat ett murverk så kan den automatiskt räkna hur många stenar du har, hur mycket murbruk du är, hur djupt murbruket är bortvittrat. Så om du ska putsa om ringmuren och har den skannad så kan du få hur många kubikmeter kalkbruk behövs, till exempel. Och det här kommer mer och mer med maskininlärning, att man lär liksom mjukvara och hitta saker. Du kan se skillnad på vad är en byggnad, vad är en väg, vad är ett träd, och sortera ut saker, och, eller vad är en möbel och så vidare i skanningar. Ljussimuleringar, dagsljussimuleringar kan också vara bra. Om ni är mer intresserade av det så kan ni kolla in den här föreläsningen från förra årets Heritage Science Forum om ljus i museimiljöer. Och det handlar om att du kan alltså få fram luxtimmar på särskilda punkter och så där i ett rum. Det går att göra förenklade varianter och så där. Men som sagt, vill ni veta mer om det så gå in och titta där. Sen är det mycket information som störs av texturen. Om du tittar på den här hällristningen, den här Lökebergaristningen i Bohuslän, så kan det vara lite svårt att se, för det är fläckar och hej och hå, och det stör liksom hur man uppfattar den här ristningen. Om man då plockar bort all färginformation så kan den bli mycket tydligare. Sen finns det ytterligare sätt med curvature maps och ambient occlusion och grejer som du räknar ut då i geometrin, att konvexa ytor ska bli vita och konkava ytor ska bli svarta, och kan få väldigt kontrast på saker och se små, små saker som är svåra att upptäcka med blotta ögat. Hur ligger vi till i tid? Jag har ingen, så ska vi se. Jo, men... Ja, då så. Då tar vi det här också, annars hade jag hoppat slut. Som sagt, det vanligaste tillämpningen av skanning när man gör en skanning är att man vill ha en BIM-modell. Och BIM betyder då Building Information Modeling. Och det behöver egentligen inte ha någonting med 3D att göra, utan det är ett system att strukturera data i en byggnad. Men ofta har den en 3D-modell kopplad till sig också som man då använder. Och det här kan då användas till brandklassning, underhållsintervall, kostnader och så vidare. Jag använder främst inom nybygge. Många av de mjukvaror som jobbar med BIM är extremt inlåsta i sitt ekosystem. Prenumerationslösningar där du slutar prenumerera så kan du inte öppna dina filer längre. Men det finns öppna format, IFC, som liksom drivs öppet. Konverteringen till de här är lite si och så, för de alla är inte så intresserade av att det ska funka bra, utan vill hållas kvar sina kunder. Men det tas fram väldigt mycket mjukvara. Alltså senaste halvåret bara har det kommit exploderat. Det har släppts liksom vissa nyckelverktyg för att kunna vidareutveckla. Vilket gör att du, om du har lite kodningskunskap, kan du själv bygga egen BIM-mjukvara. Det är kanske inte så många här, men man kanske har någon på sin myndighet som kan det i alla fall. När man gör en BIM-modell så är det ofta så att man tar en tunn skiva av ett punktmål som man har skannat, och så tittar man på den uppifrån, och så tar man och ritar ut väggarna och följer den, och då blir väggarna raka, de blir lika tjocka. De står i lod, de är parallella, och allt det här som våra byggnader inte är. Alla som har mätt upp en kyrkvägg vet att det är inte rakt någonstans. Det kunde ni se på ortofoter av kyrkan där. Västgaveln lutar ofta väldigt mycket utåt, till exempel. För det är medvetet. De här BIM-mjukvarorna får spatt och kraschar om du lutar en vägg.
Då tänkte jag bara dela några länkar, så om ni är redo med screenshots-tangenterna här nu. Så först, ifall ni vill titta på 3D-modell eller på Sketchfab, så är det här en snabb, enkel instruktion för att få ut det mesta möjliga av den. Till exempel stänga av texturer och så vidare. Och sen har jag ett gäng länkar till mjukvara för att titta på modeller, om ni har några som ni har fått, och även lite länkar att läsa på om fotogrammetri och sådana saker. Då var jag snabb och blev klar lite tidigare, men då kan vi ta extra mycket frågor kanske. Det är väl jättebra. Jag tänker att jag kommer med oss Henrik upp här också. Så tänkte jag kolla lite granna med, du kommer med in i bild här också. Det är jag som kan ställa mig utanför bilden. Ja, det kan alltså, du göra, precis. Då tänkte jag kolla med Karin lite grann. Har vi fått in några frågor i chatten till Thomas och Henrik? Ja, vi har två frågor här. Ja, om du läser upp dem. Så vi kör den första här, lite längre frågan. Lyder så här. Finns det några tankar kring hur modeller gjorda från 3D-skans kan användas i utställningar? Till exempel hur man tar sig från det ofta väldigt högupplösta originalen till något som kan presenteras interaktivt med enkel navigering och god prestanda. Alltså användas utställningen. Ja, det gör det. Alltså att decimera ner den till en lägre upplösning är jättelätt när du väl gör den. Det är liksom 10 minuters extra jobb ibland. Lite beroende på naturligtvis. Sen beror det ju på hur man ska använda den och sådär. Och det är ju inte min expertis, men vi har Martin som kommer prata här sen, senare, som är bra på just det här och liksom integrera det i upplevelser och sådär. Har du något att tillägga? Nej, inte mer än att just i det här projektet som vi har pratat om, så är det ju inte det som är syftet, men det är förstås så att man kan använda alla de här liksom modellerna på det sättet så småningom. Men det kräver viss bearbetning som du tog upp. Precis, precis. Och det, att bara decimera ner den är ju ett snabbt 10 minuters jobb. Men sen att liksom få det att funka i en, det kan ju ta månader liksom, och utveckla ett koncept och få det att liksom, ja, bli en användbar produkt så att säga. Var det någon mer fråga, Karin? Ja, precis. Då gäller det finansiering här. Om ni har planer på att söka EU-finansiering utöver MSB står. Alltså, ja, jag tror att just nu så behöver vi titta på exakt vad vi ska göra för att förstå vad som är omfattningen och hur mycket det kommer kosta och så vi vet vad vi ska söka pengar för. Men jag tror att sen så kommer vi nog att behöva söka en hel del pengar för att kunna göra det. Det är ganska dyrt. Du har tittat lite grann på vad olika, alltså det är olika kostnader för olika typer av objekt. Men om man ska få upp den här nivån på någon form av tydlig dokumentation. Det handlar om i alla fall för de minsta objekten ett par dagar. Det är inte så. Ja, ett sånt. Av arbete. Ja, man ska få det riktigt bra. Ja. Mm. Och andra objekt som, om man tar en sån här, vad skulle du säga? Drönarflygning över alla stenar. Ja, den här är ju anushög. Nu kommer du på stryk här. Ja. Det är ju ganska, alltså här är ju så här att detaljerna i den här är ju gräs. Och det är ju inte så jätteintressant. Nej. Utan det är ju själva stenarna där då i så fall. Vi kan ju kanske få en tidsuppskattning på Stonehenge senare idag. Just det. Som ju är lite liknande. Inte lika tufft naturligtvis, men ja. Ja. Mm. Jag tror att på ett generellt plan så kommer det vara så att det finns i ökande grad medel att söka för den här typen av insatser, för att de flesta har inte förberett sig på det och vet inte riktigt hur det här går till. Projektet kommer bli en lärprocess där vi kommer förstå mer och mer av hur svårt eller lätt det här är. Och det kommer också vara så att vi får fler aktörer, och teknik har en tendens att bli billigare hela tiden. Så att vi ska inte göra allt så fort vi kan. Det kommer vara ganska dyrt. Utan vi ska försöka få upp normer och någon form av idé om vad som är svårt och vad som är lätt. Och sen så gör vi det här när vi har liksom en produktionslina. Sen ska man ha klart för sig också att det här kommer ju handla om att de enskilda förvaltarna kommer att ha det här ansvaret. Det är liksom grundregeln att det är de som ska dokumentera av lite olika skäl. Och det tror jag inte de flesta vet eller förstår i nuläget att det är så det kommer att behöva gå till. Det kommer inte vara så att Riksantikvarieämbetet åker ut och gör det här. Utan det kommer ligga på aktörerna som förvaltar. Mm. Men förhoppningsvis kan vi hjälpa till då med
kunskap och stöd. För att beställa kompetensen behöver ju upp. Ja, ja, precis. Betydligt. Ja. Ja. Ja, men för att knyta an lite grann till det då. Det var det vi har funderat lite på, att just vem är det som ska göra det här arbetet? Man kan ju förstå att det finns ju helt klart firmor som kan göra det, men just det här med liksom att hur får man ihop helheten då med beställarkompetens och vad det, vilken nivå man ska lägga sig på, vad ska det användas till? Hur, vad ser ni liksom, vilka aktörer är det som är viktiga i det här? Ja, det finns ju, alltså dels finns ju de här mätfirmorna som gör en, det är ingen dålig kvalitet de gör, men de gör det inte på ett sätt som är tillräckligt, som är liksom tillräckligt för en dokumentation. För de skannar på en höjd, de skannar inte upp under taket och ner och under borden och liksom sådär också, utan det är sådär. Det utelämnas en hel del information. De kan ju naturligtvis göra det här om de får bra instruktioner om vad de ska göra. Vissa behöver bara en kort lapp med så här ska ni göra. Andra kanske behöver lite utbildning i ny mjukvara och sådär. Men sen bygger det också då på att de som gör beställningarna vet vad de beställer också. Så. Men där kommer vi hjälpa till, kan man säga. Att en del av förstudien nu handlar om att få att boxa det här ganska stort. Men ja, också att jag tänker att vi kommer att lära oss, om vi får finansiering för ett sådant projekt framöver, då kommer vi att kunna ta fram ganska detaljerade normer, för man säger så här, det är en träkyrka, då kommer det vara det här som är viktigt och det kommer att kosta ungefär så här mycket, så att de som beställer förstår vad de ska fråga efter, kort sagt, och så att man också kan stämma av att det blev rätt eller fel i efterhand. Sen är jag hopplös eftersom jag är hantverkare och har krypit runt i de här kyrkvindarna och under och vill veta varenda hårstrå liksom, och tycker det är viktigt, så finns det ingen hejd på hur mycket detaljrikedom jag vill ha. Det är jag som skriver om reglerna. Bra. Var det så att vi hade en fråga till i chatten? Ja, nu har det kommit in fler här. Vi tar en som är väldigt snabb, tror jag. Och det är om ni kommer lägga ut länkarna och presentationsmaterialet efteråt. Alltså Dina, Thomas. Oj. För de har bra, tydligen. Det borde jag väl kunna göra. Ja, nu är jag alltid mina bilder. På vår hemsida. Ja. Hur lägger du ut på Riksantikvarieämbetets hemsida? Det blir jättebra, så det går att hitta alla länkar. I Facebookgruppen. Och i Facebookgruppen för immersiva. Jättebra. Det kommer ut alltså. Då har vi en fråga till här med innehåll. Vad ska vi se? Hur går det till att använda fotografier från drönare för att bygga modeller? Det är egentligen ingen skillnad. Det är en kamera där också. Så det går precis lika bra. Det man ska tänka på om man har både bilder från mark och från drönare är att man ska se till att det finns ett överlapp ordentligt så att de hittar varandra. Och sen hade vi en sista här just nu. Kan man köpa renderings efterarbetstjänster? Det vill säga att jag fotograferar eller skannar, men någon annan sätter ihop bilderna? Ja, men det är att lära sig fota för fotogrammetri är inte helt enkelt. Vi kan ta den här vinden till exempel som jag hade där. Där är 19 000 foton. Och då måste du ha tagit de här 19 000 fotorna och veta att du har fotat varenda yta på hela vinden utan att ha glömt någon yta. Så det krävs dels med lagom mycket överlapp, inte onödigt mycket för då får du massa data och allting tar mycket längre tid, och inte med för lite överlapp för då får du inte ihop det. Så det, enkla objekt kan vara rätt lätt att lära sig, men det kräver lite övning. Nu är det ett extremt fall, vindar är extremt svåra, så, men det kräver lite övning. Det finns bra tutorials och allt som möjligt, och några av de här länkarna till exempel går igenom sånt. Men man behöver lite instruktioner. Också hur man ska ställa in kameran med skärpedjup och liksom alla de här grejerna. Nu blir jag jättenyfiken. Varför är just bindar extra svåra? För att ha massa pinnar med fyra sidor på sig. Och så är det kolsvart. Och så ska du använda blixt. Och så har du en pinne där och en pinne där. Och så blir det jätteljus där och mörkt där. Och så blir det, och så ska du in under den här lilla... Ja. Man måste veta lite grann vad man gör, helt enkelt. Ja, och så dammar du upp när du rör dig och så lyser blixten upp dammet. Man kan säga här är att det finns en skala här som är från liksom någon form av 100% superbra dokumentation. Och det kommer ta
hundratals år att göra det på varje bygd. Det går liksom, finns inget slut. Och här finns å andra sidan någonting som inte är tillräckligt bra. Och vi försöker hitta den här nivån som är att vi kan få upp en tillräckligt stor volym av dokumentation på så kort tid som möjligt. Alltså i det här fallet då ganska kort tid. Ja. Så det kommer vara en, vi kommer att göra en, någon form av trade-off här. Ja. Precis. Jag kommer hålla emot. Var det några mer frågor i chatten nu? Nej. Men då, jag tänkte också lite grann på att det här, som sagt, det måste ju vara flera olika aktörer inblandade och olika företag som är olika bra på olika tekniker. Finns de här företagen i Sverige eller är det liksom en internationell marknad eller hur ser det ut? Ja, det finns, det är inte många. Dels är det jättesvårt för det finns ingen branschorganisation eller något. Det finns liksom ingenstans det är samlat. Och de organisationer som finns täcker in lantmätare och grejer också. Så det är jättesvårt att få en överblick. Men jag skulle, under den här förundersökningen så har jag hittat kanske 30 mätfirmor. Någonting. Vilket innebär att det finns ju säkert 3 gånger så många. Av dem är det kanske en handfull som kan göra den här nivån på arbeten bara så där. Och då är det mer egentligen de firmorna som jobbar mot film och spelgrafik och sådär. För de är vana att fånga alla vinklar. För alla vinklar måste vara med. Liksom. Så. Sen gäller det att de har koll på mätnoggrannhet och sådana här saker också. Men det går ju att kombinera. Jag själv hyr ju in en mätfirma till exempel om jag ska georeferera ett objekt. För det är inget jag kan. Då hyr jag in en firma som sätter ut punkter och georefererat. Och så tar jag in i någon. Sådär. Så det går ju att liksom kombinera kompetenserna. Sen tänkte jag också på, för när du börjar prata siffror och lite sånt där så börjar man ju förstå att det är ju enorma mängder data som liksom kommer ut. Om det är 19 000 fotografier, alltså det blir enorma mängder data. Och hur behöver man tänka kring, vem är det som ska ansvara för att lagra den här datan inför framtiden då? Alltså de här lite längre perspektiven. Ja, alltså, man kan ju säga att det finns, det där är ett oklart område. EU vill egentligen att vi har ett utpekat ansvar för liksom att den här aktören är den som ska ansvara för all datahantering. Vi har inte kommit överens om det. Då är grundregeln att den förvaltande institutionen är den som ska förvalta den här datan. Mm. Men det är svårt och vi har inte riktigt någon modell för hur det här ska skötas heller. Och vad betyder det långsiktigt bevarande när det handlar om format, när det handlar om liksom dubbellagring, säkerhet, backupper och såna här grejer. Så att vi jobbar på den frågan också, men den är egentligen ett del av ett mycket större paket frågor runt digital dokumentation och 3D-digitalisering inom hela museisektorn och ABM-branschen. Så. Men det kommer. Det är spännande som sagt. Det verkar som att det är mycket, mycket på gång och mycket jobb att göra framöver. Utvecklingsarbete helt enkelt.